Tycker du det är viktigt med museumkultur? Ja, museer är väldigt viktigt. Jag brukar säga att det är en bildningens fyrbåk. Att det är som ett fyrtorn i en orolig värld som man kan få kontemplation, men man kan också få liksom perspektiv på sin historia, på var man är nu och vart man ska. Både som person men också i samhället. Så att museumen och de som jobbar i museerna är väldigt viktiga för samhället i övrigt. Brukar du själv besöka museum ofta? Alltid när jag är på nya platser. Och när jag kommer till Visby så kommer jag alltid till Gotlands museum. För jag tycker det är ett fantastiskt fint museum. Tycker ni att museum ska vara gratis för alla? De är gratis idag för alla upp till 19 år. Och vi tycker att det är museerna som ska bestämma om det ska vara gratis entré eller inte. Hur skulle du vilja, liksom, vad skulle du vilja göra på framtidens museum? Ja, det finns ju mycket idag som visar på en väldigt bra framtid för museum. Jag har ett favoritmuseum som är Marinmuseet som ligger i Karlskrona. Precis nu har de öppnat en ubåtshall, men det är inte därför det är mitt favoritmuseum, utan det är deras samverkan med Sunnadalsskolan. Och då har man ett fantastiskt samarbete, dels att ungdomarna kommer till museet men också museet kommer ut till skolan. Och det här att museerna tar mer plats i samhället och gör mer än vad man gör idag. Det är väldigt bra det man gör, att man vårdar och visar de föremål som finns och arkiverar. Och så deras huvuduppgifter. Men att museet har större plats i samhället. Och det tycker jag är viktigt. Och vi från Moderaterna har ju valt att prioritera barn och ungas rätt till kultur, och då är museerna väldigt viktigt. Den andra delen om framtidens museum, det tycker jag att det finns ju väldigt många fina saker, inte bara skelett och sånt, men många spännande saker. Men det är ju museintendenter och kuratorer och sånt som bestämmer vad det är vi ska se när vi går på museer. Och förutom det som vi då får se finns det hur mycket som helst i magasin. Och där tror jag i framtidens museum så behöver museerna också låta folk välja själv. Vad är det jag vill se? Och det kan man göra på två sätt. Antingen så lägger man upp allt digitalt. Och det är väldigt bra, så man kan innan man går på ett museum kan säga, åh, det här vill jag se. Och så ser man det på datorn eller paddan eller vad man nu ser det på. Och sen går man dit. Men man kan ju också gå till magasinet och titta. Man öppnar upp mycket mer för museerna. Så att det här med att museerna är mycket mer ute i samhället och bjuder in men också går ut i samhället. Att mycket mer digitaliserat, så att människor själv kan välja vad det är jag vill se. Men också att man kan ha öppna magasin. Det tror jag är någonting som museerna kan utveckla för framtiden. Tror du museum i framtiden skulle kunna vara en mer så här plats att umgås på? Till exempel så här, vi ser arbetsfester eller så. Absolut. Jag kommer ju från Göteborg och vårt konstmuseum har en fantastisk chef som redan har börjat med det här och bjuda in. Och många företag kommer och har sina event och kombinerar med fester för sina anställda med en rundtur i museet och vissa samlingarna och sådana. Så att absolut, man har också, för att fortsätta på Göteborgs konstmuseum, så har man hyrt ut en del av museet till det som förut var en öde del i museet där man hade, där skolungdomar kom och fikade och så. Det har man ju hyrt ut till en restaurang som är en av stans populäraste. Så att på dagarna så kan museibesökarna gå dit och få jättegott fika och så. Och på kvällarna så kan man gå dit och äta, och då blir det en integrerad del i museet. Tycker du museum idag passar alla åldersgrupper, barn, unga och äldre? Jag tror att museerna mycket mer måste titta på vilka målgrupper man ska vända sig till och när. För man kan ju vända sig till olika målgrupper vid olika tillfällen. Så det är klart att man måste bli mycket mer nischad, men också ha flera nischer. Eftersom, och då tycker jag definitivt att
att museerna, precis som jag tycker det är viktigt med att man prioriterar barn och unga, att museerna inriktar sig väldigt mycket till barn och unga. För ofta det som barn och unga tycker är roligt tycker också många äldre om också. Så att jag tror att det är ett vinnande koncept att man koncentrerar sig på barn och unga, för det är vår framtid.